God kväll och hjärtligt välkommen till TV Klagomuren. Sedan decennier ställer världspolitiska händelser stora frågor som vem eller i vems uppdrag blev John F Kennedy mördad? Var 11 september en terrorgärning från islamister eller snarare ett insiderjobb från amerikanska underrättelsetjänsten? Eller var skottdramat i Sandy Hook-skolan med dess otaliga orimligheter bara startskottet för en avväpningskampanj på US-medborgarna? Sedan sådana frågor dyker upp försöker de likriktade medierna nästan hysteriskt göra allt för att trycka ner frågorna med samma metod för att förtala andra meningar. Som ett litet exempel är den schweiziska tidningen The Tages med deras artikel The kjärt från der Waffenmassakern på svenska Skämtet om vapenmassakern. Där kallas alla som inte tror den officiella versionen av skottdramat i Sandy Hook för 11 september sanningslärjungar, propagandister och us sammansvärningsteoretikernas parallellvärld. Förutom att oliktänkande blev bespottade så blev inga frågor verkligen besvarade. Talar det inte för dessa sammansvärjningsteorier? Kära tittare, fortsätt med att ställa frågor. Vi är inga några omyndiga barn. Varje människa har fått en instinkt och vet vad som är riktigt och falskt. Därför, titta in nästa gång i de osensuerade nyheterna från hela världen. Hej till nästa gång!